Jonas Gunnarsson, strax matchstart här på Hovet och det är dags för säsongsdebut för dig. Dina känslor för matchen? Nej, det ska bli jättekul att få komma tillbaka på isen i Malmötröjan här, så att det ser jag fram emot. Hur är det att spela här på Hovet? Jag har faktiskt aldrig spelat själv på Hovet. Jag har varit med mot AIK ett par gånger, men varit vid sidan av då, så att det blir en ny utmaning. Men trycket här, det har något där i det också när Djurgården spelar hemma? Ja, precis. Man har ju hört att det har varit väldigt bra tryck med Djurgårds publiken och allt sånt. Så att, det kan nog bli en bra stämning, lördagsmatch och allt. Och det är något som är inspirerande även som bortaspelare? Ja, absolut. Jag menar, det är klart att varje gång det är livat på läktaren och lite tjo och kim, så är det klart att det höjer stämningen. Det har blivit några matcher i Panterna för dig hittills i Allsvenskan. Hur har de varit? Jag tycker det har gått bra faktiskt. Laget har gått över förväntan också och det har känts bra för egen del med. Så att, jag tycker det har startat bra. Och då kör vi en ny bra match idag. Ja, kör vi på.